Välkomna tillbaka till ett nytt Football Manager avsnitt. Vi öser på, vi vann Svenska Cupen i förra avsnittet. Checka den videon om ni inte gjort det. Vi har vunnit i ligan precis. Vi avslutade förra videon med en vinst mot Häcken. Nu ska vi möta Helsingborg. Det var ett litet uppehåll. Jag tror det var IM eller någonting som spelades. Jag tror det, det säger Euros här. Så det är IM igång eller någonting. Så det har varit ett litet uppehåll från Allsvenskan. Men nu är det över. Jag fixade det där off camera så ni inte behövt sitta och vänta massa. Och jag måste säga att jag tycker verkligen om FM just nu. Jag tycker om Football Manager. Jag ser liksom direkt när jag slutade spela in förra avsnittet så bara, nej, jag måste spela in mer. Jag måste fortsätta. Jag måste köra matcher. Så det är riktigt, riktigt roligt. En del av er liksom har frågat också hur man fixar så här klubbmärken. Det är jättesvårt att förklara. Det är därför jag vet inte hur jag ska förklara. Ni får helt enkelt söka på nätet. Det finns väldigt mycket hjälp där hur ni kan göra. Det är ganska enkelt när man väl gör det, men det är svårt att förklara i en video. Så sök på nätet typ facepack om du vill ha ansikten och liksom vad heter det? Jag kommer inte ihåg, club badges pack, alltså så här. Det finns jättemycket på nätet och det är inte super svårt att göra, men det är svårt att klara för mig. Det finns bra guider och sånt om ni bara söker på hur man får klubbmärken typ. Vi går vidare. Vi har Helsingborg som sagt. Jag har fått ett bud på Jesper Karlsson till Birmingham. Nu var det ett tag sedan här nu, men och vi har fått en del lite så här små skador på våra avbytare. Men vi har Jesper Karlsson, det var något bud på typ, jag vet inte om det var på 20 miljoner totalt av Birmingham. Jag tackar nej till den, för jag vill ha mer. Men vi får se, det gick inte så här förhandla budet från Birmingham. Så vi får se om de lägger något nytt om ett tag. Jesper Karlssons agent ville att han skulle få ett nytt kontrakt. Bara för vi liksom tackade nej, eller liksom för att han hade fått bud från Birmingham och sånt där. Så vi får se vad som händer där, men jag vill bara att ni ska veta att jag tackat nej till ett bud. Nu är det dags för match mot Helsingborg. Jesper Karlsson kommer spela. Vi kommer ställa upp med laget så här. Det är väl ungefär samma som förra gången. Vi har satt in Rönning istället för Dyngeland. För Dyngeland, alltså han är väl typ frisk nu. Men han småskadade sig på en träning för någon dag sedan. Så jag sätter in Rönning istället. Och så kör vi så här. Man kan också, jag har lärt mig hur man ska ändra liksom. Så att spelarna får personliga instruktioner när de spelar. Men jag menar, jag har inte orkat göra det. Men jag vet hur man fixar det för er som stör er på att jag håller på så här ändra hela tiden. Men just nu kör vi vidare så här bara. Så här är startelvan, vi lämnar in den. Vi öser på bara med en match direkt. Vänta, Johan Larsson per Frick saknar matchskärpa. Kanske inte kan spela hela matchen. Okej, vänta lite. Ja, han har bara 79%. Ja. Andione har ju inte så mycket bättre faktiskt. Gojani har ingen bra matchskärpa heller. Vi har några som är lite så här småskadade. Det är det som är grejen. Men de har ju bra kondition och sånt där i alla fall. Det är bara att matchskärpan är lite låg. Det är inte hela världen. Det är faktiskt inte hela världen. Men vi tar bort Gojani från truppen då. Sätter in så att Andione kan hoppa in istället för Frick kanske. Jag vet inte. Vi kör bara. Kommer det. Helsingborg ligger bara någon poäng bakom oss i tabellen också. Jag tror, eller i alla fall två positioner nedanför. Så det kan bli spännande här. En viktig match för oss. Men nu har vi ju lite mer. Nu har vi i stort sett ordinarie lag. Så jag hoppas vi ska lösa det här. Ni är på fjärde plats i formtabellen i Allsvenskan efter en bra svit. Det är viktigt, det är nice. Jordan är bra. Hur länge orkar målvakten stå i mål? Jag hoppas att han orkar stå i hela matchen. Okej, let's go. Helsingborg, nu kör vi. Rock'n'roll, vi får en chans direkt. En minut har gått. Det är Jordan till Ondrejka. Som fick ett litet genombrott förra avsnittet. Han avgjorde matchen mot Häcken. Kan han göra något liknande idag? Vi hoppas på den. Se om vi kan vinna den här bollen. Jajamän, Ondrejka. Han kanske trivs bäst på andra kanten. Jag vet inte, men det är Holmén som drar dit en kanon. Vilken racka röker av Samuel Holmén. Det är Ondrejka som står för assisten också. Han gör poäng.
Och det kan ju faktiskt vara väldigt viktigt. Om vi nu kommer sälja Jesper Karlsson, så har vi ändå ersättare redan i klubben, vilket hade varit väldigt nice. Då behöver man inte köpa någon, utan då bara håvar vi in cashen och så fortsätter vi utveckla de spelarna vi har. Där är det mål. Gigovic. Jag tror det var Granen först, men det var han inte. 1-1. Så länge var den ledningen. Okej, vi spelar med kortpassningar då. Det är det de vill. Kom igen nu, gubbar. 1-1 är väl okej. Vi har ett bortamål. Kom igen då. Vi har 66% bollinnehav. Här har vi en hörna. Per Frick är sugen, tror jag. Jordan. Karlsson. Och det är mål! Jesper Karlsson briljerar. Han visar att han är värd ett nytt kontrakt, alltså. Han vill antingen, ja, han har i och för sig 17 månader eller någonting kvar på sitt kontrakt. Men han vill ha ett nytt kontrakt som liksom, bara för han har fått erbjudande för utlandet, så vill han ha bättre lön och sånt nu. Och ja, om han fortsätter göra sådana mål, det kanske han är värd det. Jag vet inte. Ska vi se här, Helsingborg. Martin Olsson med inlägget. Åh, det är offside, det är offside. Offside på Rasmus Jönsson. Där har vi tur, men det är väl korrekt? Det är korrekt. Det är knappt, men det är korrekt. Skulle jag säga. En till fast situation. Rönning, vilken kanonräddning han gör. Vilken räddning av Rönning. Härligt att han är tillbaka i kassen. 2-1 leder vi med i halvtid. Bra jobbat. Vi låter han snacka. Det blir, händer ingenting särskilt. Vi startar en avlek med det här laget bara. Vi behöver inte ändra någonting. Jag tycker vi spelar bra. Kanske blir det att vi tar ut Simon Strand sen när han är lite trött. Men vi kan köra på med det här. Det känns bra. Vi har fläskott. Vi har bollinavet. Inte super mycket mer bollinav i och för sig. Men vi är på bortaplan, så det är okej. Nu händer någonting. Jag hade tänkt göra ett byte precis. 72 minuten. Ondrejka. Fin boll till Jordan. Jordan drar den över. Okej, det händer någonting mer nu. Jag tänkte göra ett byte. Men jag vill se lite vad som händer i det här anfallet först. Åh nej, det är Rasmus Jönsson. Stabilt. Stabilt var räddning. Stabil räddning. Vi kan ta och vi ändrar till den här lite mer försiktigt. Vi kan ändra så att han blir lite mer försvarare. Vi kan ändra Simon Strand till Kaib. Vi kan även ta ut Per Frick kanske. Han har i och för sig lite ork. Han sliter uppe är ju ändå bra. Vi gör ändå det här bytet. Vi gör ändå det här bytet. Pressande forward, absolut. Och sen, vilka är trötta i vårt lag då? Johan Larsson är lite seg. Helten Nilsen också. Han har, Holmén har varit bra. Johan Larsson har inte varit så jättebra alltså. Jag kanske ska sätta in en lite mer defensiv ytterback. Eller han är vi kan ta offensiv ytterback och försvar på Holst. Det är våra byten. Hoppas det inte blir några skador, som sagt. Och vi ändrar det till en mer försiktiga taktiken igen. Så vi går lite mer på kontringar. Hoppas det här håller. Det har inte hänt några chanser, så det verkar som det funkar. 4 minuter stopptid, 3 minuter kvar, 2 minuter kvar, 1 minut kvar. Jajamän, där har vi det. Vi vinner, vi krigar hem det. Vår sån taktik funkar typ. Om man vill bara så här stänga matcher, så känns det ändå som den funkar ganska bra. Vi vinner matchen. Holmén bäst presterande. Johan Larsson hade en del problem, men vi vinner. Det är klart vi ska vara glada, gubbar. Bra jobbat. Vad ligger vi nu? Femma. Vi klättrar i tabellen. Vi klättrar rejält där faktiskt.
femma i tabellen. Riktigt fint. Vi kan vara med på presskonferensen. Lyfter rejält i tabellen. Det måste man vara nöjd med. Jajamän. Holmén var fantastisk. Positivt videoteknologi. Vad tyckte de att det var? Jag har ingen åsikt. Det är nöjman som får... Jag vet inte vad jag ska säga där. Jag bara tar att vi behåller Jesper Karlsson. Jag ska väl är trött på allt tjat om Mjällby. Jag förstår inte vad som är så himla speciellt med det laget. Det är överskattade. Vi snackar bara så skit om det. Vänta, vad står det här? Elfsborgs nya manager visar förhandlingslist. Har visat prov på bra fingertoppkänsla på övergångsmarknaden sedan han kom till Allsvenskan. Efter att ha sålt den djupt liggande spelfördelaren Simon Olsson valde Kaktenfisen att värva Köges offensivt liggande spelfördelare Liam Jordan för en billigare penning. Det har överlag varit positiva tongångar kring Kaktenfis ansats den senaste tiden. Optimismen inför framtiden är stor. Okej, det var inget mer. Tony Pulis kollade in matchen igen. Yes, då såg han att Jesper Karlsson nätade. Då kommer han bli så här. Vadå blåsta på mål? Det var ju offside. Men grejen var att Tony Pulis kommer bara, oh shit, då måste vi... han är bra, vi måste värva honom. Så då kommer han öka sitt bud, hoppas vi. Vad är det här? Någon spelare, mittback. Det behöver vi inte. Avfärda. En anfallare från Argentina. Vi behöver ju en anfallare i för sig. Han har väldigt bra potential. Offensiv spelande forward. Han är kanske vi ska satsa på. Vi har ju scoutat bra. Alltså vi hittade ju Jordan. Det litade vi ju på Anders Svensson. Här kanske vi har en till. Han har bra, helt ok teknik. Han har bra avslut, bollmottagningar, dribblingar. Bra beslut och beslutsamhet. Finessen är lite sådär. Ja, dåligt positionsspel. Jag vet inte om det spelar någon roll. En defensiv situation. Det är ju om man funkar i vårt pressspel, men... Beräknaden kostar 21 miljoner, 60 miljoner. Oh, han är dyr. Men fråga, alltså det hade varit nice. Vi vill ju ha en anfallare. Jag har kollat lite grann i Superettan, men det har inte varit någon spelare som utmärkt sig. Samma i Allsvenskan. Jag har inte riktigt hittat någon anfallare som utmärkt sig. Så vi kanske ska försöka på Kevin Isaluna. Självisk spelare. Han underpresterar sällan. Oh, det här är så svårt alltså. Ja, man kan bara gå in och kolla här. Okej, han skulle faktiskt just nu inte vara så bra alltså. För den pengen är det kanske lite väl dyrt alltså. Ganska självisk också, det gillar vi inte. Vi avfärdar honom. Vi avfärdar honom för tillfället. Se om vi hittar någon mer. Ersätta åldrande Holmén. Det är lugnt, det har vi spelare som kan göra. Oh, eller ska vi... ska vi gå för... Han är ju självisk, men... nu är det för sent ändå. Eller vi kan ju söka upp honom, men... vi avvaktar. Strand har fått böter för han fått för många gula. Jajamän, ingen konstigt där. Alltså man såg att det var såklart offside på reprisen. Jag förstår inte riktigt vad de gnäller över. Men, ja. Ni sparas det. Jag hade ju behövt en ny anfallare. Vi kanske ska gå på det. Eller är det roligare att köpa så här lokala? Alltså det är ju typ roligare att köpa spelare från Allsvenskan och Superettan. Eller bara flytta upp ungdomar.
Vi kanske bara ska lita på en John, alltså ge honom lite speltid. Vi möter Sirius nästa match. Vi kanske bara ska låta Marocki spela lite. Han har ju en ganska bra matchbetyg. Han har inte gjort något mål. Per Frick ändå gjort 6 mål, 2 assist. Vet ni vad? Vi avvaktar lite med att köpa någon spelare. Och så testar vi att starta Marocki nästa match mot Sirius. Det gör vi. Det är vår plan. Okej, vad är det här nu? Vem Düssel FF vill låna Alexander Bernardsson? Vart ligger de här då? Vem Düssel FF? En danslag. Jag har så här lovat Bernardsson att han ska bli utlånad. Så vi kanske, alltså vi accepterar det här. Jag vet inte, vi accepterar budet. Så får vi se vad som händer. Vill träna mindre på styrka. Jag godkänner bara alla de här. Jag vet inte riktigt om det spelar någon roll. Äldst på Montserius valmatch som support idag. En betalande vuxen får ta med sig ett barn till matchen för halva priset. Nämen, vad trevligt. Okej, okay, Sirius möter Varberg här. Okej, okay, då kan vi se lite hur det går för dem där. De ligger på 16:e plats. De förlorar mot Varberg. De ligger sist alltså. Ja, då måste... Det ska vi ju vinna. Det måste vi ju vinna. Det måste vi ju ta hem då. En trea där. Lägger några spelare där tills med i matchform. Vi har Samuel Olmén med i veckans lag. Fantastiskt. Jag tycker ändå det känns ganska lovande. Alltså en anledning till att jag inte så här scoutar och köper så mycket spelare. Det är bara för att jag tycker vi har ganska bra spelare. Och dessutom så här unga spelare som visar, som har bra potential. Till exempel Torsson här. Han har väldigt bra potential. Sen är jag inte säker att det liksom går in. Men Marocki är också helt okej okay potential. Och vi bör hålla ögonen på hans utveckling. Okej, okay, så IDC. Han förtjänar att starta. Han har gjort det bra på träningarna. Ilyasi är bra som ytter. Ondrejka lika så har väl väldigt bra potential. Ja, så... Jag känner så här att det är inte så här världens stress att köpa spelare, för vi har bra potential, vi har ungt lag ändå. Okej, vi går vidare bara. Match mot Sirius, det är det som är nästa viktiga grej här, så vi bara simulerar fram till det. Dyngeland skadad igen, 3-4 veckor. Det som är skönt då är att jag inte behöver oroa mig över att han gnäller över att han inte får spela för han är skadad. Så det finns inget jag kan göra åt saken. Nice. Eller alltså det är inte nice att ha en målvakt skadad. Men så länge Rönning håller sig hel så är det lugnt. Annars kommer det bli problem när vi får spela med typ junior. Men... För vi har ju bara 2 för tillfället i A-truppen. Ja just det, Europa League. När är vi ska spela där? Vi ska ju möta... Vi möter antingen Ålborg eller... Det här såg inte ni när det hände, men vi möter antingen Ålborg eller så var det något lag som jag inte kommer ihåg namnet på. Det var inget särskilt lag. Så jag tror det blir Ålborg vi möter. Ilyasi gör mål. Gojani gör mål. Och alltså Ilyasi har verkligen...
Han har verkligen imponerat på alla reservlagsmatcherna det senaste. Han gör till mål och är matchinspelare hela tiden. Så han är också nära en startplats. Det skulle vara, alltså, när vi väl säljer, om vi väl säljer Jesper Karlsson. Om vi väl säljer Jesper Karlsson, då kommer han ju typ få chansen. Vad är det här? Flest fotbollsspelare som spelar i Allsvenskan. Aha, vi ligger ändå femma. Okej. Okay. Kritisera Hymmet. Han har, Hymmet har också gnällt på att han inte får spela, men prestera på träningarna då. Din lymmel. Din latmask. Dyngeland borta, ja. Simon Strand avstängd. Okej nu, kom igen då. Vi får inte torska en sån här match mot bottenlaget i serien. Spela uttagen till de olympiska spelen. Oh, den är sinnes. Liam Jordan. Nej, kommer han missa matcher i ligan då? Då kommer ju Hymmet få chansen. Ja, Liam Jordan åker iväg här. Jag gissar att det inte är något uppehåll i Allsvenskan på grund av OS. Den är lite tråkig. Fast det ser... Ja, vi får se. Jordan. Liam Jordan. En av våra bästa spelare också. Ja, ja. Vi borde klara oss ändå. Hoppas jag. Okej, kan vi få köra våra match nu? Elfsborg mot Sirius. Någonting har lagt bud på Pantic. Vart var det han spelade nu igen? Chelsea. Värderat till 8 miljoner. Ja, just det. Han kollade vi på lite innan. Men strunt samma. När vi började. Jordan visar positiva framsteg. Alltså hans utveckling har fått sitt lyft på grund av att han ska spela A-lagsfotboll. Han har också väldigt bra potential. Jordan. Det här var en sjuk värvning vi gjorde. Det var seriöst. En riktigt galen värvning som vi bara drog till med. Helt på liksom chans egentligen. Då ska vi se. Dyngeland är skadad så vi får ta bort honom. Simon Strand är avstängd. Jag har Bernardsson ska ju bli utlånad i och för sig, så varför skulle jag behöva spela med honom? Vi kör med Kaib. Och sen kör vi med laget ser bra ut så här. Så jag bara tar ut Simon Strand, vi kan ta in McQuay kanske. Alltså Ndion, just vi skulle starta med Ndion också. Han har inte så jättebra matchskärpa dock. Men han får förtroendet här nu. Han får förtroendet. Han har gjort bra ifrån sig på träningarna. Jag tror han kan leverera här. Vi får ta Fricka på bänken. Alme på bänken. Holstman kan. Jag kanske inte behöver båda dem. Ilgazi så vi får. Vi har i och för sig. Gojani tar vi. Då har vi en inne mittfältare. Vi har en offensiv. En anfall. Vi har en ytter. Vi har en back. Ja men det ser bra ut. Blender in truppen. Men snart alltså, Ilgazi borde få chansen snart kan man, alltså egentligen. Jag borde ge Ilgazi chansen för han spelar bra i reservlaget. Gör bra på träningen också. Okej, Sirius, up next. Kom igen boys. Jag bara svarade på det högsta. Jag tror inte det påverkar någonting egentligen. Vad jag svarade där. Jag hoppas inte jag gör det. Okej. Kom igen nu. Kom igen. Mot bottenlagen måste vi... Alltså vi har gjort det bra mot topplagen. Det känns som ofta men... Det är mot bottenlagen som det är viktigt. Vi kör på lite mer kortpassningar. De har faktiskt okej på Linoven då. Ser ut 50-50. Se om vi kan få matchens första läge här nu. Jordan. Innan han åker och spelar OS. Kan han ta och göra något mål för oss här då? Jag hoppas det. Eller assist eller vad han nu vill göra. In till Helder Nilsen. Ut med till Larsson. Och det är mål! Så är här Johan Larsson. Han är offensiv. Han följer med. Det är hans andra mål för säsongen. Johan Larsson. Mycket fint. Bra spelat här.
Fin löpning. Mycket fint avslut i bortre. Och just nu ligger vi trea. Vi klättrar upp till tredje platsen. Sirius är dock alltså duktiga på att hålla i bollen. Jordan med frisparken. Och Kumo gör mål! Och Kumo, det är väl hans första mål eller? Nej, andra målet för säsongen. Jag vet inte om han gjorde det till Svenska Cupen eller om han gjorde det till Allsvenskan, jag kommer inte ihåg. Och Kumo gör mål igen. Vad får en jobbig vinkel som han såg inte riktigt. Han sätter sin egna retur va? Let's go, 2-0. Känns ju ändå som att den här matchen ska vara avklarad nu. Jordan med inlägget. I ribban. Kan vi få ett till mål? Kan vi få in ett till mål innan halvtid? 3-0, då känns det ju nästan avklarat. Då känns det klart. Hörna. Johan Larsson slår den. Och där har vi ingen alls. Det kan bli ingen kontring istället. Oj, oj. Oj, oj. Men det är Kaib. Skynda, spring. Bra. Oh! Bra brytning av Kaib. Den var riktigt fin. Och vi går till halvtid. Vi leder. Känns bra. Bra feeling. Jag uppskattar det ni gör. Fortsätt så här. Det är våra backar som gjort mål. Josef. Johan Larsson och Josef Okumbo. Och Kumo har gjort mål. Helte Nielsen med assist. Jag säger, våra anfallare har lite problem. Alltså, vi... Det är mittfältarna och försvararna som gör mål för oss. Håll med mig inlägget. Ondrejka. Ja, den går inte in. Den är långt, för långt ifrån den nicken. Men det verkar som det är något mer. Kanske... Nej, det är nog de som får ett läge här, va? Vinbollen, vinbollen. Tackla. Åh, nej. Oh, det gör han bra med. Rönning plockar den. Easy peasy. Easy peasy. 62 minuten. Dags för lite byten om vi går mot 70. Ja, dags för lite byten. Vi kan ta Jesper Karlsson, han har varit jättebra faktiskt den här matchen. Marocki, vi kan låta han spela. Vi kan ta in... Så vi kan ju typ vila lite spelare egentligen alltså. Bernardsson ska bli utlånad, så den spelar ju ingen roll. Hymmet, Gojani. Helten Nielsen har gult kort, vi kan byta ut honom. Och sen vet jag inte om vi behöver göra så mycket mer. Vi har en del spelare som är lite trötta, men strunt samma. Vi börjar med det här. Då har vi ett byte till om någon skulle bli skadad eller om något händer. Men Karlsson, ja, är lite besviken med hans insats. Han kanske har huvudet på annat ställe. Se om Sirius får en chans här. Då skulle du helt plötsligt bli matchen. Kanske borde byta vår taktik. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Oh my god. Den här hade lika gärna kunnat borra sig in i krysset. Men nu känns det ändå ganska lugnt. 87 minuter, 88. Vi går mot förlängning, ja. Vi har bytt taktiken och då spikar vi igen. Det är så det känns. 2-0 vinner vi med, vi håller nollan. Josef Okumo gjorde sitt första ligamål för Elfsborg. Det var det här, ja. Så han gjorde han ett i kuppen eller i en träningsmatch innan. Oj. Varför? Jag överlämnar det till assisterande. Det var inte meningen. Marocki tappade motivation bara för... Vi drog några dumma kommentarer.
Ja, strunt samma. Eller Bajrami, vår assisterande, drog lite dumma kommentarer. Vi ligger trea. Göteborg kan gå förbi oss också. Men vi har verkligen steppat upp. Vi har verkligen steppat upp nu. Presskonferens efter matchen. Jag skickar assisterande Johan Larsson i form. Supporterdagen är en dundersuccé. Ah, det var bara 6100 på Borås Arena. Det är väl inte en dundersuccé. Ganska dåligt skulle jag säga. Mitt i sommaren dessutom. What? Vi måste öka publiksiffrorna. Karlsson har fått... vänta, han avstängd nästa match då. Jesper Karlsson är avstängd nästa match. Vilka möter vi då? Det är ju riktigt dumt att han tar den mot bottenlaget. Det hade varit bättre om han var avstängd mot bottenlaget. Istället för... Nu kanske det är mot... det verkar vara ett litet uppehåll. 12 lagar mot Örebro. Okej, ja, det är väl inte hela världen, men alltså... Hade ju hellre sett att han inte gjorde det. Cape stannar gärna i Elfsborg. Han kommer stanna i Elfsborg tills vidare. Se. Alltså, I know what I'm doing. Vi hade rätt angående Cape. Alltså, han får bara chilla. Var inte så stressad. Han får ju visa att han förtjänar ett nytt kontrakt. Men han har sagt nu att han vill stanna i alla fall. Så det är bra. Får vi se om vi löser ett nytt kontrakt till honom sen. Övergångsbron kommer stänga snart. Aj, aj, aj. Vi har fortfarande inte tagit in någon ny spelare. Och Kumo och Johan Larsson uttagna i veckans lag. Egna produkter. Okej, som spelar landslaget. Bernhardsson lånas ut. Absolut. Hej då med dig. Får vi se om han gör bra ifrån så där. Jag vet inte. Vi har ju inte använt honom mycket alls. Han gjorde något mål för oss i kuppen, va? Eller en träningsmatch kanske. Men annars har han inte gjort så mycket. Så han ville bli utlånad. Då låter vi honom bli utlånad. Nu har vi dessutom en del spännande spelare här. Iljassi, matchen spelar igen. Okej, vi får en teknisk direktör. Jag vet inte exakt vad han gör. Men. Kan ju bli missnöjd med den stora mängd extra träning han ombeds göra. Okej, det gör vi sådär. Då får du ingen extra träning. Se om du är nöjd över det. Vet ni vad? Vi kan ta och... eller här, Göteborg. Om någon vinner går de förbi oss. Vi kan checka det. Och annars kan vi typ bara ta och spola fram tills det händer någonting intressant. Ah, Göteborg gick om oss. Vi ligger 4 då. Men vi spolar fram tills det händer något kul. Då är det match mot Örebro. Det har väl inte hänt så jättemycket. Jag upptäckte att övergångsfönstret öppnade nu. Det var inte att det stängde, det öppnade nu. Så om jag sa att det stängde innan så hade jag fel. Nu ska vi se, det har blivit lite så här. Jordan är på OS. Så vi får köra med Hymmet som en offensiv mittfältare. Vi är sådär. Vi ger en John chansen igen. Och vi sätter in Alm från start. Ska vi se om det funkar bra eller hur det blir. Ondrejka och Alm. Sen så kan vi ju faktiskt även då. Varför är hans namn lila? Är det för han är på lån eller? Han är på lån, ja. Men det är väl att vi kan ju återkalla honom om vi vill. Men då får vi byta bort. Jesper Karlsson är avstängd. Och sen behöver vi en till spelare här. McQuay och Strand istället för Jordan. Så vi har många backar med. Vi har inte så mycket offensiva. Det är Iljassi och Per Frick. Även Gojani. Det duger väl kanske i och för sig. Vi kör på med det här laget. Alltså Miss Alm har inte så mycket matchskärpa. Så kommer vi förmodligen vara tvungna att byta ut honom. Jajamän. Men det gör inte så mycket. Då har vi Iljassi som kan få göra allsens debut. Vårt superlöfte från, som vi plockat upp från ungdomsakademin. Eller från ungdomslagen. Vi går till omklädningsrummet. Vi försöker uppmuntra laget. Let's go. Övergångsbron har öppnat igen. Vilket alltid ökar. Bla bla bla. Skicka assisterande. Jag orkar inte.
Jag orkar inte svara på era frågor. Örebro. Det här ska vi ta. De... Nej, men, de ligger i... Vad låg de? Mitten. Nedre halvan någonstans. Jag hoppas såklart att vi ska lyckas slå dem utan problem. Helt Nilsen får gult kort igen. Alltså, vi får så mycket gula kort. Det är helt otroligt. Vi får gult kort. Alltså, hela tiden är det gula kort överallt. Nu är det de som har fått två också i och för sig, men... Det känns som att vi får mest gula kort i Allsvenskan. Jag vet inte om det är att vi har så här hög press och att vi ska vara aggressiva, om det är det som gör det. Ska vi se här, första chansen i matchen, det är Marocki! Ja, men det får han inte missa! Perfekt poll av Johan Larsson. Där får han inte missa, vilket läge vi får. Samuel Holmén. Henriksson till Hymmet som får chansen nu när Jordan är borta. Och som han tar den, han skjuter. Han skjuter 40 meter över. Halvlek borde väl, ja. Där blir halvlek. Väldigt tråkig match. Inte hänt mycket alls. Ska vi se, nu blir det en lite positivt positiv reaktion från halvtidssnacket i alla fall. De verkade taggade. Så nu kör vi på. Gasar på fullständigt, alltså fullt ös i andra halvlek här nu. Kom igen då, gubbar. Alm, du kan ju springa. Det är bara kubba. Och sen slå ett inlägg. Nej, amen. Oh, där har vi den. Marocki. Hymmet. Ah, men du skojar. Hymmet är därför... Det är därför du inte får spela. För du gör inte tillräckligt med poäng. Motbevisa mig. Nej, då tappar han den. Han gör ju inte tillräckligt med poäng. Det är ju det som är problemet. Nu ska vi se, ska vi rulla ut den? Och Kumu. Vart är det Johan Larsson? Okej. Ja, det duger. Hymmet. Ja, okej, boll. Ondrejka. På sin favoritkant. Händer ingenting av det där. Istället är det Bro som kontrar. Det är Broberg. Vi måste stoppa honom, gubbar. Någon måste gå på. Okej. Rönning löser det. Rönning löser. Okej, vad händer här nu? Hörna. Kom igen då, boys. Marocki. Han flyger. Nej, han missar. Det var frispark till det. Okej. Pausar. Per Frick får komma in. Det är också dags. Injazi. Och får göra debut. Och sen kanske... vad mer ska vi göra? Hymmet. Vi har typ ingen offensiv vi kan ta in. Vi kör på med resten så länge. Vi behöver inte göra ett trippelbyte. Iljazi och Frickin. Debut. Allsvensk debut. A-lags debut. För Iljazi. Ska se om vi kan, om han kan göra någonting. 8-10 minuter kvar bara. Det verkar inte som det händer någonting. Vi... Ser ut att hålla nollan åtminstone, men inga målchanser. Nej, det blir 0-0. Det blir 0-0. Riktigt tråkig match alltså. Riktigt tråkig match. Hände inte mycket. Hymmet underpresterar. Som vanligt skulle jag nästan säga. Ja. Nu ska jag vara arg. Aggressiv. Nej, alltså vi förlorade ändå inte, men... Vi var inte bra nog idag. Vi säger ju så. Det är allt som behöver sägas. Nu halkar vi nog ner lite i positionerna. Där hade vi behövt hemmaplan var det utom mot Örebro. Och Marocki gjorde inget mål nu heller. Elfsborgs manager angriper laget. Så nästa, det är dags för Europa League nästa. Europa League, vi går in i Europa League. Heltner Nielsen avstängd. Alltså våra spelare, vi har spelare avstängda varje match. Känns det som nu. Alla blir avstängda. Vi förlorade inte i alla fall. Vi får väl se så, om vi kollar så här våra matcher.
En, två, tre, fyra, fem. Vi har inte förlorat på fem matcher i hela det här avsnittet. Vi har inte förlorat en enda match i det här avsnittet. Så. Det är ju något positivt i alla fall, kanske. Första kvalmatchen mot Aalborg. Det är en sån här tuff match. Jag har inte koll på danska ligan alltså. Hur det går för dem. Ondrejka utvecklas positivt. Nice. Holmén släpper oron över atmosfären i omklädningsrummet. Vi löser det. Det här spelarna vet hur man sätter en straff. Det här är ju faktiskt... Det, tänk vad kul det varit om vi hade kunnat gå till gruppspel i Europa League. Det hade varit svinkul om vi hade klarat det. Det får bli vårt... Det är vårt mål här. Jag vet inte tusan om vi kommer klara det. Det känns som att Aalborg är ganska... De ligger 12 i danska ligan, står det här. Det är ju, ja, det är ju inte superbra, men det bara känns som att så här... Varför möter vi ett danslag? Det känns tuffare på något sätt. Himmet besviken. Han var, du har ju fått speltid. Du har uppenbarligen inte vad som krävs för att spela här. Jag vill säga, vad är hans potential? Han har 4 i potential. Det är nog ganska bra, men... Det är helt galet. Jag är definitivt tillräckligt bra för att... Hymme tycker inte om oss längre. Okej, men vi sätter upp honom på listan då. Han är övergångslistad. Ska vi sälja Hymmet? Antingen plockar vi bara till oss... antingen får vi värva någon då, eller så kör vi på unga talanger. Jag vet inte. Vart ligger vi? Vi ligger 6 i tabellen. För vi behöver ju en offensiv mittfältare då. Det är Hymmet var ju vår backup där. Johan Larsson är tagen i veckans lag. Och nu är det snart dags. Kom igen då, Aalborg. Och sen har vi Mjällby och sen har vi Aalborg igen veckan efter. De vill, okej, okay, Bayrami vill att vi ska ta in Simon Strand som en ledare. Jesper Karlsson ska in. Och Per Frick. Vi kan vara med på presskonferensen, absolut. Det var den. Presskonferenserna, det blir lite typ samma frågor. Eller inte hela tiden, men... Jag vet inte, det känns så här... Jag orkar inte läsa igenom allting jättenoga. Jag hoppas det är okej för er. Scoutingmöte. Delfuenzo, en anfallare. Här kan vi ju leta efter offensiv mittfältare. Carl Johansson från Öster. Hade han haft lite högre potentiell förmåga? Nathan Dyer, vilken legend. Skiter vi. Fredrik Launborg. Skiter i dig. Elias Andersson. Han är inte så mer... Han är inte så offensiv, va? Jag avfärdar den. Här har vi en offensiv mittfältare. Odin Bailey från Birmingham. Kanske scouta honom. Vi scoutar honom. Absolut. Nicky Law. Mittback behöver vi inte. Okej. Okay. Elfsborgs trupp ska bekräftas. Jag har redan gjort det här. Kom igen då. Det här är jag ju typ mest nervös över. Alltså. Europa League. Vi börjar hemma. Det hade varit godare att börja på bortaplan, men strunt samma. Dynglan går för fullt på träning. Just det, Jordan är ju inte... Han är ju inte med oss. Måste vi köra med Hymmet då? Wow.
Hur har det gått för honom? Står inte kanske. De förlorade med 5-2 mot Rumänien. Åh, nej, han är inte med. Då blir det här tuffare. Måste vi köra med hymmet då? Förmodligen. Han kommer ju inte bry sig. Han kommer ju inte göra bra ifrån sig, eller? Han fick ganska bra betyg där i och för sig. Senaste matchen. Aj, vi får köra med honom. Han kanske ändrar sig. Han kanske... Eller kör med Jesper Karlsson. Nej, det kommer inte gå. Ondrejka? Går inte heller. Okej, hymmet, vart är du? Vi får köra med hymmet. Alm. Simon Strand istället för Kaib. Jag tror vi ställer upp så här. Ja, det ser väl okej ut. Det är inte det bästa, men det får duga. Hymmet, om du förstör för mig här nu. Alltså, han skulle ju typ kunna göra det bara för att han är... Jag fattar inte varför han gnäller. Han har ju fått spela. Vad är problemet? Ja, de brydde sig inte. Hymmet, vad med honom? Han reagerar inte. Jag bara, gör en toppmatch. Och Hymmet bara, nej, han bryr sig inte längre. Han bryr sig inte, det är för sent. Han kommer ta på sig ett rött kort och bli utvisad. Och göra självmål och allting, Hymmet, den här matchen. Eller så tystar han mig genom att göra mål. Jag hoppas på det. Jesper Karlsson. Hinner du den? Ja, han snor den bra, Karlsson. Jesper Karlsson vill ju till Burnley, så han kommer vilja visa upp sig här. Ondrejka kommer förbi. Avslutet för tamt, för löst. Kom igen, boys. Och Komo får gult kort. Var 23 minuter in. Helten Nielsen skräll. Hans 11:e gula kort den här säsongen. Förstår ni hur mycket det är? Det är helt otroligt. Ja, men han har inte fått rött någon gång. Jag kommer inte ihåg vem det var. Vi har fått ett rött kort, men jag kommer inte ihåg vem det var. Åh nej. Lugnt. Hur lugnt som helst. Vinn den här bollen nu. Och ställ om. Vinn den och ställ om. Nej. Van Weert kommer förbi. Och vilket avslut han gör. 1-0 underläge. Där har de ett viktigt bortamål dessutom. Aj, aj, aj. Det där var inte bra. Det där var inte bra. Ja, vi får försöka. Vi kör vidare bara. Vi kör på, vi gasar på. Hymmet är långt ner och hämtar boll. Simon Strand driver upp. Hittar Helten in som en bra passning. Nu såg vi sig igenom bra. Mycket bra diagonala bollar här. Karlsson bara rycker, han är förbi. Jesper Karlsson, ja, men vad är det för avslut? Vad är det för avslut? Seriöst. Henriksson får gult kort dessutom. Nu har båda varit mittbackar gult kort. Det är inte bra. Okej, här är någonting. Och Johan Larsson, va? Kan han göra? Nej, dåligt avslut. Dags för lite byten. Hymmet. Men tusen, ska vi ta in då? Vi kan ta in Gojani och spela honom lite längre ner. Lite mer trea. Så här typ.
Jag vet inte om det kommer funka, men 4-3. Vi har ju inte tränat på den här formationen, men det kan gå, kanske. Får Gojani komma in och styra lite istället. Ta bort hymmet. Det hade ju varit gött om vi kunde få ett mål, alltså. Förlora med 1-0. Ja, det spelar för sig inte stor roll. Vi kommer vara tvungna att göra ett mål på bortaplan oavsett om det blir 1-1 eller en 1-0 förlust här. Helten Nilsen driver, skjuter utanför. Är det allt vi lyckas skapa? Jag vågar inte gå för offensivt. Vet ni. Jesper Karlsson skadad. Ajajaj, där sprack hans. Där sprack hans... vad heter det? Burnley-drömmar. Alltså utlandsdrömmar. Ja, men varför lägger vi hem den? Skojar du med mig? Vad händer? Tappa inte bollen. Ja, men du skojar med mig, Henriksson. Du skojar med mig! Ja, bra rundning, men... Vi förlorar. Vi förlorar. På hemmaplan med 1-0. Vi går in i Europa League och vi förlorar. Nu ska jag vara riktigt... Nej, jag ska inte vara... Först oavgjort mot Örebro och sen förlorar vi mot Aalborg. Skit. Skit, skit, skit. Förlorade oturligt. Karlsson skadad. 2-3 veckor. Då är han ju borta i returmötet. Jordan är dessutom borta också. Oh my god. Jag skulle aldrig godkänt att... Kunde jag välja det? Jag skulle aldrig godkänt att Jordan skulle iväg på landslagsuppehåll. Kan jag seriöst typ återkalla honom? Nej, jag tror inte jag kan göra det. Jag kan inte återkalla honom. Ah, ja. Det får tusan vara allting för det här avsnittet. Tack så mycket för att du kollade. Hoppas du tyckte om det lite grann när vi gick in i Europa League. Det gick inte så jättebra. Men... ja. Vi får se hur det går i returmötet i nästa avsnitt helt enkelt. Hoppas ni tyckte om det här avsnittet. Lämna like i så fall. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi snart igen i en ny video.